Skogen har alltid haft stor betydelse för oss människor. Den är en del av vårt kulturarv och i århundraden har den varit en av Sveriges viktigaste naturresurser och gett oss råvara och arbetstillfällen. Den är också en plats för avkoppling, friluftsliv och rekreation och inte minst för fantasin. Staten, kommunerna och regionerna äger 15% av all mark i Sverige. Nästan hälften av den ytan förvaltas av Statens fastighetsverk. Det är en sjundedel av Sveriges yta eller 6,5 miljoner hektar. På våra marker finns vidsträckta fjäll, myrar, ekskogar, älvsträckor och vattendrag, historiska jordbruksmarker och mycket mer. Många områden har en stor biologisk mångfald, unika naturmiljöer, växter och djur. Av dessa 6,5 miljoner hektar är ungefär 650 000 hektar produktiv skog. Och av dessa är det drygt en tredjedel som brukas av oss på Statens fastighetsverk för att skogen ska nyttjas på ett hållbart sätt, både idag och för framtida generationer. 70% av den produktiva skogsmarken som vi förvaltar är alltså skyddad. Hos oss på SFV arbetar ett 20-tal personer med skog och mark. Vårt jobb är att ta hand om och vårda skogen på bästa sätt. Vi arbetar aktivt för att minska skogs- och jordbrukets negativa inverkan och förstärka de positiva effekterna. Vi inventerar skogen på våra marker för att vi ska veta vilka områden som ska bevaras och vilka som kan vara lämpliga för skogsbruk. Vårt skogsbruk är certifierat enligt Forest Stewardship Council som ställer höga krav på ansvarsfullt skogsbruk. Vi på SFV förvaltar också byggnader som finns på våra marker. Kulturbyggnader som så kallade fjällägenheter, lador, kojor och annat. Medarbetare reser över stora områden och tar sig till oländiga platser för att utföra sitt arbete. Skogen har stor betydelse för Sverige. Vår vision för skogsbruket är att skapa största möjliga samhällsnytta. Med det menar vi ekonomi och förnybar råvara till samhället, samt biologisk mångfald och möjligheter för renskötsel och friluftsliv. Alla kostnader för skogsvård, naturvård, tillgänglighet, anpassningar för rennäring med mera finansieras av de intäkter som skogsbruket ger. Föryngringsavverkning, då äldre träd avverkas, ger oss träråvara samtidigt som den ger en plats för en ny generation skog att växa upp. Trä är en viktig råvara som ger oss produkter som papper, byggmaterial till hus och möbler, hygienprodukter, biobränsle och mycket mer. SFV har en ständigt pågående dialog med samebyar som bedriver renskötsel på området för att tillsammans utveckla anpassade skogsbruksmetoder så samebyarna ska kunna fortsätta nyttja de områden som avverkas för renbete men också för åtgärder som hjälper samebyarna. Till största delen bedriver SFV det som kallas trakthyggesbruk. Det innebär att man avverkar träd, planterar nya och sen röjer och gallrar. Vid en avverkning har man två olika maskiner som jobbar. Skördaren som fäller och skotaren som samlar ihop och kör bort stockarna för vidare transport. Vi avverkar också med hyggesfria metoder, vilket i korthet går ut på att man alltid lämnar ett trädskikt kvar på platsen. Det vill säga att området aldrig är helt kalavverkat. Vår planering för skogsbruket bygger på att vi väljer olika metoder utefter förutsättningarna. För att skapa en rik biologisk mångfald i våra skogar och marker genomför Statens fastighetsverk också det man kallar naturvårdande skötselåtgärder. Det kan vara att ta bort barrträd på vissa ställen för att gynna lövträd och arter som är knutna till lövdominerade skogar, gallra ur för att återställa mer öppna och urt- och gräsrika betesmarker som växt igen, öka mängden färsk död ved i områden där det råder brist på sån. Död ved är en viktig faktor för att lavar och mossor, insekter och andra mindre djur ska kunna leva i skogen. Vi utför också planerade bränningar,
Dels hyggesbränning som är ett sätt att förbereda marken för en ny skogsgeneration. Och dels naturvårdsbränning för att exempelvis gynna vissa arter som är brandberoende, samtidigt som vi efterliknar de naturliga skogsbränder som var vanliga förr. Vi röjer också på ställen där det behövs i syfte att minska konkurrensen i täta ungskogar och skapar på så vis ett något glesare bestånd där träden får utrymme att växa vidare. Vi på SFV Skog sköter om skogen från planta till fullvuxet träd, både för produktion och rekreation. Skogen är ett arv från våra förfäder. Vårt uppdrag är att förvalta den för framtiden. Ett ansvar som kräver balans mellan många olika intressen. Med den här filmen vill vi berätta lite om hur vi arbetar med allas vår gemensamma skog och mark. Och du kan alltid läsa mer på vår hemsida www.sfv.se.